karaoke. Det står här. Gör det? Ja, Gurra_stark. You said that we would always be. Without you I feel lost at sea. Through the darkness you'd hide with me. Like the wind we'd be wild and free. You said you'd follow me anywhere. Through your eyes. Fiskediski och här jag går och fiskar. Så kolla på dem, de är här. Så nu tar vi dem och kastar iväg dem. Jag syns det flyga.